used to rule this hell so old. I used to rule this fiery field so cold. My wild roar would creep beneath your skin, and my bare teeth would shake you. Long time. Nu så mäktar vi i värmen här. Vi är i Prag. Ska äta pragsk mat. Nice. Du kan köta om du vill. Hej, välkomna till Prag. Här har vi Charles Brick. Är det den där eller? Det är den där, ja. Men det är fina byggnader. Det är Parliament House. Det är kyrkotornet där. Där borta är det kungahuset. Sen så ser vi även bakom träden här. Har vi slottet. Tada! Kan vi se. Jag tror han har sänkt med Emil. Det är 18 timmar sen till stan. De är dygn för sent, men det gör inte.